När jag tänker på Göteborgs själ så tänker jag på just det här. De människor som bor här och vad de genererar för någonting. Liksom. Man skapar en stad där man får människor att må bra. Det är enormt attraktivt att komma till en plats som är mänsklig helt enkelt. Robbie Williams sang Let Me Entertain You during his performance at Ullevi in July 2006. A concert seen by 57,245 people and with a turnover of 220 million Swedish crowns. Thousands of people had gathered for a single event, a couple of hours that will be remembered during a lifetime. All the planning, all the excitement and happenings around a major event like this, it all boils down to a few moments, intense and loaded. But what happens when the crowd has left? What happens to the stage when the show is over? Gothenburg is currently being promoted as Sweden's event city, with high ambitions to create activities for both the visitors and inhabitants. And the poster child for this tendency, which holds the major part of the attraction, is the event district. An area just outside the inner city center that contains 2 football stadia, an indoor arena, a cinema, conference venues, hotels and exhibition space. The area of the present-day event district was until the beginning of the 1900s a rural area with pastures, allotment gardens, tobacco fields, and summer homes for well-to-do businessmen of the city. As a result of the Jubilee exhibition of 1923, to celebrate Gothenburg's 300-year anniversary, the area saw a lot of development, which came to a halt during the years of the Second World War. The area became more established as a part of the city during the 1950s and kept expanding during the late part of the century, up until today, as the third Gothia Tower is under construction. Jag skulle beskriva Göteborg som en ganska stor småstad. Det finns en väldigt massa kreativa människor här. Och det tycker jag man ser både i utelivet, i företagandet, i evenemangen. Det finns liksom en stark kreativ bas i Göteborg. Det är en plats som är liksom i ett skede där man håller på byter ifrån att ha varit ekonomiskt beroende utav en form av industri och bli någonting annat. Och då är det väl olika tankar om vad det ska vara. Bland annat då den här kreativa näringen och fokus på att man ska attrahera människor som räknas som kreativa och intressanta att liksom komma in i Göteborg. Världens tråkigaste gata, då Skånegatan, som eventuellt skulle vara det här evenemangsstråket. Där rör sig människor inte frivilligt, för den är byggd på ett sätt som gör att den ser ut som stryk. Så att jag vill påstå att vi har ett evenemangskluster i Göteborg, och det är nödvändigt av konkurrensskäl, för man vill kunna ha väldigt stora evenemang där man så att säga samutnyttjar en massa ytor. Det har vi möjlighet till nu i Göteborg, och det är bra. Samtidigt måste man se faran med att göra för ensidiga kluster i stan. För det som nu är mässan och Skandinavium och den nya arenan som kommer till och så vidare. Det kan bli ett område som kan bli väldigt otryggt och oattraktivt många tider på dygnet när det inte är evenemang. Så man måste så att säga blanda in stad i det hela för att göra en rimligt blandad stad även när man koncentrerar saker på det här viset. Det har man nog inte riktigt tänkt på. Tänkte inte på det. Så det måste vi börja tänka på nu. Jag är helt övertygad om att vi är faktiskt Sveriges ledande evenemangsstad. Inte så att vi har flest Ladies Night, utan att vi har högkvalitativa evenemang inom alla segment. Det är ju väldigt subjektivt det här med evenemang liksom, men vi har en ganska bred förankring och framförallt högkvalitativa evenemang som vi levererar in. En stad kan inte bara vara en evenemangsstad. Man har förknippat sig väldigt mycket med det i Göteborg, och då kanske man glömmer bort den här varje-dag-staden för de som bor i stan. Det har nog hänt ibland.
Jag tror återvända till rötten och se vad som växer där. Liksom gå tillbaka till det här underifrån upp perspektiv istället för att nu ska vi dra hit fetaste elefanten på planeten. Lady Gaga måste vara hit i Göteborg, annars är vi inte någon cool plats att känna. Alltså att någonstans, det kanske inte heller är Göteborgs själ, om man säger så här. Det här som vi har nu, det är svårkopierbart. Och det är ju det unika som man alltid måste liksom på något sätt förstärka istället för att återigen bygga på någonting som inte är äkta, som inte är genuint, för då blir det plast, va? Och det lyser igenom. Jag tror inte på det. Jag tror på city branding ur ett perspektiv att det gäller att identifiera vad det är som är annorlunda. Den city branding-processen för Göteborg, den har ju pågått under väldigt lång tid och det är ju som din inledande fråga att vi är Sveriges ledande evenemangsstad. Det är ju en typ av branding, men det måste liksom utvecklas, det måste innehålla många fler värden egentligen. Nu börjar det liksom komma på skam en del utav de där idéerna. Ja, men hur bra var det här egentligen liksom? Och kanske för några städer har det funkat jättebra, men om man ser det överlag så får det en effekt som är mer vithet och mer segregation. Och det kan man ju, om man ser då Göteborgs största problem just nu är ju just segregationen, så kan man ju fundera på hur mycket ska vi fokusera då på att få hit någon kapitalstark och kreativ grupp människor. Alltså jag säger inte att vi inte ska göra det, men det är klart, men om man lägger fokus på det, och det där är något så här, är det Harvey som har sagt det där, vem fan vill agera kuliss för den kreativa klassen? Och jag tror verkligen att de människor som är här har en kapacitet att bygga liksom en hållbar framtid. Och då måste man ge dem vara det här som ett begrepp som vi har jobbat med som är the enabling city, att vara den möjliggörande staden. Att se så här, hur kan man stötta och bygga upp strategier och strukturer för att de människor som finns här når sin potential. Om du tänker hur Skånegatan och Örgrytevägen ser ut idag, så är det ju någon sorts vägar som är optimerade för biltrafik och spårvagnstrafik. Det är inte gator i staden. Kan vi göra om dem till någonting som liknar stad, så tror jag att vi kan skapa den attraktiviteten och vi kan så att säga tillföra en massa aktiva bottenvåningar som inte finns idag överhuvudtaget. Och det ihop med förtätning kan göra att det kan bli en stad runt omkring evenemangsklustret då, så att säga. Det tror jag är nödvändigt för att vi ska i längden få den attraktiviteten som behövs. Någonting som heter Framtidens arena, som idrott- och kulturfastigheten Skandinavien med Göteborg aktiebolag ligger bakom. Och det handlar ju om hur man vill förändra saker där. Att i den så står det till exempel så här: syftet med Göteborg som evenemangsstad, evenemangsområdets strategiska inriktning bör klargöras. Det vill säga, det finns ännu inte någonting som funkar på tjänstemannan. Alltså det är inte riktigt genomtänkt vad det här innebär eller vad det får för konsekvenser. Och då kan man säga att ska man göra en sån stor satsning så är det rätt bra att man har koll på vad sker som konsekvens av detta. Evenemangstråk och liknande i kanske mindre grad ger någonting och i högre grad tar någonting, alltså har någon form av parasitär verksamhet. Och då kan man ju fundera kring vad är det man bekostar liksom kring det där. Den homogeniteten som man får till då genom att packa på med det ena tabernaklet efter det andra och få liksom en slags massiv verkan utav den formen utav verksamhet
inom ett litet område. Jag tror ju på, som sagt, jag slår mitt lilla slag för vardagslivet, att mer vardagsliv, mer vardag in i den här formen utav system och kolosser liksom. Att det är där magin sker. Så kan det givetvis vara helt fantastiskt att någon står och sjunger eller sparkar på en boll. Men jag tror ju på den här effekten av att vardagen spelar roll på ett helt annat sätt. Och att får man in den så tror jag att man också får till en bättre balans. Och också någonting som kan vara bra för fler. Göteborgs största problem är segregationen. Och då frågar man, vad kan vi, när vi då bygger stad som vi vill göra på olika sätt, så tänker jag att då måste ju det finnas med också. Hur minskar vi segregationen med att vi gör det här? Alltså att med låga trösklar och att mer människor känner att ja, men här har jag också rätt att vara. Väskebröd!
Då